Så. Nu får vi skynda oss. Ja, skynda, skynda. Kan vi inte spräcka tidsschemat, hörni? Ja, skynda, skynda. Nu kommer du gå undan alltså. Ta det lugnt nu, Karin. Du behöver inte köra så fort. Men det är ju fri fart på autobahn. Ja, på autobahn, ja. Här? Nu? Varför då?